Och den är till Stockholm. Då fick jag se glänsande Porschar och Bentley. Du får inte köra på en katt. Jag har en syrra som är bättre. Och shit, en fisk. Och du är bilen går utav helvete. Blåser om varna BMW. Men tecken det spinner som blå. Klart på fängelse. Det var skitäckligt. Det var bajs tror jag. La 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 och creeper noob sämst pang aj.